Var det här verkligen en dillar då? Man ska ta ja, precis. Kanten. Och sen så behöver man ha en liten träkloss. Då går man hit. Placerar ut den här mitt på remmarna. De är ju ungefär lika breda alla remmarna. Så behöver man ha träklossen emellan för annars är det risk att man knäcker plasten i. Så ser så att den här står stilla. Enheter liksom. Göra så. Och det är ju enkelt för dig att göra ja, det.
exakt. Med det här handtaget. Värt. Jag tror jag räknade med typ en meter per. Senast vi cyklade 71 studion bara en tryckare till sidan och det bara där fika platser. Men för här ser du ju också att de högre temperaturerna sen. Ja, men titta, ja. Det där blev väl fint. Mm. Men då måste man ju också börja fundera runt. Knosk och allt. Ja, det får vi kalla success. Det tycker jag verkligen. Thank you.